Håll dig frisk på avstånd. Är du 70 år eller äldre, då är det extra viktigt att du undviker att träffa andra. Försök ta hjälp med att handla eller göra ärenden. Tillsammans skyddar vi varandra. Välkomna till Musik i Blekinges konsertsal, kan man kanske säga. Idag är det Skärgårdsetetten som ska roa er lite grann med visor hit och dit. Vi bor ju i en örlogsstad i Karlskrona. Alla ni som lyssnar i Blekinge bor nära vattnet i våra fyra städer. Och då passar det ganska bra kanske att börja med en melodi som heter Skepp och hoj. Den skrevs 1931 av Sylväng till en film som hette Skepp och hoj. Den handlar om två konstaplar som älskade samma flicka och så vidare. Nåväl, den är arrangerad av Robban Scholin som var verksam i Flottans musik och många år spelade trombon. Innan han skrev väldigt fin musik, han skrev lite krånglig musik ibland, och ni kommer höra det här att han skiftar tonart och så ibland på denna biten Skepp och hoj. Sen for han norrut ända till Växjö. Varsågoda. Känner igen den, eller hur? Det gör ni säkert med nästa melodi också. Lasse Berghagens fantastiska text och musik En kväll i juni. Där han satt och tittade på dansbanan när hans barnbarn dansade. Och texten är så här. Ja, det var en kväll i juni då när sommaren är som bäst. Hon dansade för morfar som hon gillar allra mest. Och så spratt det till i morfar och han hoppade upp. Tog av sig sin kavaj, slängde av sig skorna och dansade med sitt barnbarn. Och det kan ju hända då också kanske i denna fantastiska junidag vi har. Mm.
Ni känner igen den också. Ni kommer säkert ihåg den fina texten. Nu ska vi spela två klassiska bitar. Kan man säga bitar? Ja, kan man. Den första är Händels Halleluja-kör. Den andra är Oh, when the saints. Så vi säger Oh, when the saints, säger vi i Karlskrona. De spelar vi samtidigt, så sparar vi lite tid också samtidigt. Ja, alltså, vi har ju, man säger att det är 61 består av 7 personer, nämligen 7 musiker är det nu för tiden. Förut var det 6 musiker och en trumslagare. Nu är det 7 musiker med en slagverkare. Och vår ordinarie slagverkare Mats Landman kan inte vara med idag. Och nu har vi fått den här fantastiska människan som säger att han är från Karlshamn. Jag tror att han bara skryter. Men han säger att han är från Karlshamn. Och han har ett fantastiskt solo här i slutet på det här stycket. Nu kanske jag lyssnar, det är nästan en hel takt långt. Varsågoda. Ni hörde väl bägge melodierna och det fantastiska trumsolet av Leif Widerberg. Ja. Jo, men det var bra gjort tycker jag. Det första gången. Här alltså. Han har spelat trummor innan. Mm. Nästa melodi. Den har ni nog inte hört. Om ni inte är från Karlshamn. Eller Asarum. För 65 år sedan ungefär. Så skrev en 14-årig lille pojk i Asarum en väldigt fin vals, en melodi. Han spelade dragspel och piano. Och satt hemma vid köksbordet och skrev denna. Och han blev väldigt förtjust i den. Själv naturligtvis. Ja.
Den heter Asaromsvalsen, kan man tänka sig. Och när han sedan blev äldre, 25 år gammal, var han i Stockholm på en utbildning. Och då hade han noterna med sig, gick upp på Sveriges Radios musikavdelning och fick där träffa Gnesta-Kalle. Och sa Gnesta-Kalle, vad tycker ni om den här melodin? Och han tyckte att det var nog ganska okej, okay, var intressant. Och han fick då ta hand om noterna och la in dem i sitt notarkiv, så att säga. Den spelades sedan mitten på 50-talet någon gång i Sveriges Radio. Jag har inte exakt datum, men det har nog egentligen Gert, där han sitter i Asarum nu och lyssnar på oss. Hej Gert! Och nu ska du spelas här i Musik i Blekinges YouTube som går över hela världen. De har faktiskt haft lyssnare här från Colombia, vet jag. Så det är så. Välkomna. Det lät för fint. De kan pojkarna i Asarum också. Ni kanske tyckte att den här melodin lät lite annorlunda. Det är våra två trompetare, Rolf och Jonas, som här spelade eskonett och flygelhorn istället. Jonas, kan du räcka upp den där flygelhornet? För Olle har lärt mig att det heter inte flygelhorn, man kallar det för en gravid trompet ibland. Ja, nu ska vi spela någonting från New Orleans again. Vi hade ju When the Saints, och nu har vi Just a Closer Walk with You. Och det är också precis som When the Saints en begravningsmarsch egentligen, där man spelar ganska sakta när man sakta går upp till kyrkan. Och sen på vägen hem ska man hem och festa, och då spelar man snabbt och fort. Och den har inte heller något åtal. Det är en gammal historia.
Den blev känd sedan i Sverige 1963 när Britt Damberg sjöng in den. Men det var det ingen begravningsmarsch. Då är det Hälsa Mikael från mig. Varsågoda pojkar. Näste här i orkestern, Olle Lind. Han har arrangerat allt som Skärgårdsstiftelsen spelar i stort sett. Och i alla fall jag har tjatat på honom att han skulle spela någon, skriva någonting, egen musik. Och han tyckte inte det var någonting egentligen, så sa han att han ska spela en marsch. Det finns många bra marscher, sa han. Ja, och det finns det ju. Men för några år sedan, två år sedan, tre år sedan så skrev han ett stycke och sen skrev han ett stycke till. Och då blev det, det fanns ju en melodi som hette One Note Samba. Och det grundas väl på ett ackord så att säga, tror jag i alla fall. Men massa olika takter. Ja, ni får höra. Men Olle var ju dubbelt så bra. Han skrev något som heter Two Notes Samba. Som man ska framföra nu. Olle började också som 14-15-åring i Flottans musikkår. Försvann sen till Stockholm och var chef för militärmusiken i Gotland. Och sen blev han kommit tillbaka till Skåne och blev chef för Flottans musikkår, eller vad det nu hette, regionsmusikkåren tror jag hette. Och slutligen så startade han just detta, musik i Blekinge. Nu har han nått sin höjdpunkt i sin karriär. Han är nämligen hand om Skärgårdssextetten. Det är ju inte så dåligt. När jag pratar om samba så tänker jag på, jag jobbade mycket i Afrika förut. Och jag kom ner och skulle träffa två av våra gubbar, som jag sa på den tiden, 35-åringar. Det låg en lapp på skrivbordet. Vi har åkt till Rio. Karneval. De berättade sen när de kom hem att de hade dansat samba den första dagen. Och när de kom hem så sov de stenhårt på natten. När de skulle gå ner på morgonen så hade de så ont i låren. De fick gå ner för baklänges för trappan från tredje våningen. Och då sa på ringen du. Sen hade vi jäkligt ont i huvudet också. Ja, alltså. Tone och samba skriven av Olle Lind.
Ja, innan vi spelar den sista melodin så vill jag bara säga att passa på och lyssna om ni hör bluesmusiken igång. Det gör man inte så ofta nu för tiden. När jag växte upp i denna staden så hade vi 5 skolorkestrar. ABF musikkår, Flottans musikkår och KA2s musikkår. Det fanns musikkår i Kallinge, Växjö, Kalmar, Kristianstad och Ystad. Och dessa musiker lärde ju andra också, ungdomar, att spela. Och nu spelas det nästan aldrig sån här musik ni hör nu i varken tv eller radio. Vi ska avsluta med ett fint stycke tycker jag som heter We'll Meet Again. Som kom fram 1939 under kriget. Vera Lynn gjorde en stor hit. Och det var även en film 43 som hette We'll Meet Again. Detta är egentligen det sista programmet i Hörmusik i Blekinge som skickas på YouTube. Förutom på måndag, då kommer Tommy Nilsson här 6 och framträder. Och det är på samma kanal ni tittar på nu. På samma tv kan ni titta också om ni vill. Ja. Och vi som har spelat här nu, Skärgårdsextetten, önskar er en väldigt fin fortsatt sommar. Kanske vi kan få lite regn också, hoppas jag, längre fram. Men ni kan gå ut ikväll, som Lasse Berghagen gjorde, och känna på juninatten när den är som bäst. En trevlig sommar önskar vi allihopa med We'll Meet Again. Det ligger i dina händer.
Coronavirusets smittämnen fastnar lätt på händer. Tvätta händerna ofta med tvål och varmt vatten i minst 20 sekunder. Tillsammans skyddar vi varandra.